Jo, det är Per-Mathias Högmo pratade om. Var väl ganska precis, i mina ögon i alla fall, det IFK Göteborg lyckades med i ett matchen borta mot Elfsborg. Lund missar den bollen lite grann. Och nu är det 2-1 läge. Åkel ser helt fri här in i mitten. Här kommer Jeppe Åkels och gör 1-0 för Elfsborg! Jo då, allsvenskans poängkung de senaste... Ta med oss det här anfallet, Leoni. Trampar faktiskt runt Hult. Och lyfter in den bra dessutom, Valdemarsson. Med en Dominik Hasek-förflyttning mer eller mindre inne på mållinjen. Trasigt, det kunde bli ännu värre, så hade man ju plockat av honom istället för att han ska springa och halta som han gör nu. Här kommer Häcken på jakt efter kvittering. Ja, med sig halva laget in i straffområdet. Här kommer Rygaard! Där var det stängt, men nästa boll sitter! Lagerbäck kom farande, Holmén är där och så studsar bollen till slut ganska beskedligt ner i Abrahamssons famn. Men återigen. Boateng ser att Larsson har startat sin löpning här borta. Larsson, vilken timing. Bernardsson! Oj, oj, oj. Vilket anfall. Och vilken räddning av Abrahamsson. Stelande har sett något på mitt plan. Kan bli rött på Sadiq. Ja, det är rött direkt. Ekberg var snabbt nere med handen i bakfickan för att fiska upp det röda kortet. Lagerbielke ska göra i det här läget på hemmaplan och i ett tabelläge som gör att man åtminstone inte ska skarva den för sig själv mer eller mindre. Rygaard, vilken mottagning! Mikkel Rygaard! Två i tecken! Ja, det fick de betalt på 5-3. Rygaard helt plötsligt. Ett ganska lovande anfallsläge för Häcken om Rygaard orkar med. Han gör inte riktigt det. Leoni får lösa det på egen hand och rör på det där sättet! Det är 3-1 till Häcken som med en man mindre har 2-0 efter paus på 12 minuter. Abo, härlig vändning. Kamara finns där inne i mitten, får bollen också. Och får den ju riktigt bra dessutom. Bara prickar ju rätt med det inlägget. Abrahamsson får ändra riktning där inne på linjen och det är med nöd och näppe. Han kan få ett par fingrar. Ja, det är bara att lyfta på hatten till det de har lyckats med idag. 10-11 i 45 minuter. Grattis till Häcken, till segern. Matchen som sådan. Jag tycker vi är i en bra form. Vi börjar matchen fantastiskt bra. Första halvlek är riktigt bra. Jag tänker att vi spelar bortaplan mot Häcken. Bra i intensitet på försvarsspelet. Bra speluppbyggnad. Och så har vi kontroll på deras snabbhet i omställningarna. Så det börjar ju väldigt, väldigt högt tempo de första 5 minuterna. Det är ju också någon löpning åt ena hållet, sen åt andra hållet. Sen är matchen igång. Så jag tycker det är fantastiskt. Fin fotbollsmatch i första halvlek med två jämna lag. Sen kommer utvisningen. Då givetvis tänker jag att de kommer gå på kontring, vilket de är kanske en av deras största styrkor. Och har väldigt mycket snabbhet där och vi känner att vi ändå ska kunna hantera på ett bra sätt. Sen gör de två väldigt snabba mål i andra halvlek. Dels att de gör det smart, men också indra skickligheten de kommer loss och får till de här målen. Och det skapar ingen stress hos oss. Det är ändå långt kvar, men vi blir lite stressade. Och det är upp till mig att få det lugnt i laget. Det lyckas lite med idag. Vilket gör att vi obalanserar oss. Så blir det väldigt ryckigt en period innan vi kommer tillbaka. Och att vi inte kommer liksom inte runt på kanterna och slår de inläggen vi vill göra. Det är också att Häcken försvarar bra. Men inläggen kommer alldeles för tidigt på våra sidor. Vi sätter dem från dåliga vinklar där de har så starka mittbackar. Så vi kommer inte till och tillräckligt nära. Och det beror på att vi kanske... matchbilden blir rätt som jag tänkt oss kanske i andra halvlek när de kommer så snabba mål och det är svårt att de är mer avbrott och korrigera och där lyckas vi inte riktigt hitta en rytm. Alltså mycket läropengar för det som händer i matchen inför nästa kommande matcher. Det positiva är att vi 11 mot 11 gör en väldigt, väldigt fin match igen och vi ska inte oroa oss för framtiden härifrån utan också hur vi
det stödet som klacken eller våra supportrar visar och efter matchen också säger ganska mycket om vad vi är någonstans som förening just nu och som lag. Så det gäller att blicka framåt och ta läropengar från den här matchen och också gratulera Häcken till en väl genomförd match. Tack! Tack så mycket Per Mattias. Förutsättningen föran den här matchen är att vi möter det laget som leder serien. Ett lag som har imponerat stort. 4-0 borta mot Djurgården senast. Lag som har spilt samman över lång tid. Kontinuitet på ledare, tränare och spelersidan. Svårspelat lag. Lite nya komponenter. Idag prövde Ibra som spiss, Sana som åtter, Lajoni till höger och Momo på topp, eller känt uppställning. Ser första gången är Elfsborg vass, först och främst för att vi gör två ting fel. En att vi spelar på oss brudd. Det andra är att vi inte skyver hardt nog över med mittbacken så att de får komma in i rummet mellan vår mittback och back, hvor jo Elfsborg kommer mye. Skyver du ut med back, med stopper, så löser du det. Sen får du ju ett mål som är alldeles för lätt, alltså en kontring efter hörna. Det har jag sett vi har gitt bort för. Momo må klara avsluta den. Det är klockrent. Så får vi utvisningen och i andra halvlek så tänker jag att vi har god erfaring mot netto 10 man. Vi vet att Elfsborg kör upp bägge bäckarna sina, så att det att ha två vingbäckar som kommer i andra fasen, det vill vara farligt. Och det var väldigt nära att vi inte skorade flera mål på genombrott på där. Vi väljer att behålla den trioen centralt med spelstyrken. Samuel och Mikkel drev nästan egen idrätt ut på där i andra halvlek, det hade de gjort förr. Vi stängde de ytorna som var där i första halvlek med att vi har tre mittbacker. Det betyder att de löparna kommer rätt i mittback istället för att de kommer loss. Och då blir det som du säger Jimmy, det blir mycket inlägg från lite ofarliga positioner hvor vi är väldigt stark med hammer tillbaka igen, vilket är strålande för oss. Det har varit ute i stiden och Tebo kommer in sammans med Even och de rydder gott upp och Samuel mega dyktig till i förkant i föran våra mittbackar. Så tänker jag att Lajoni valde att lägga på topp för att behålla speeden och därmed trussel. Och han bandt ju upp de två mittbackarna och skort igen ett mål, tredje målet nu på hemmabane. Så det var väldigt glädjeligt och Mikkel Rygaard visar ju klasse. Så jag syns var en väldigt förtjänt seger, sån som kampen utvecklade sig. Och all honör till laget vårt. Vi mötte som sagt ett meget gott Elfsborg-lag. Tack så mycket. Frågor? Ja. Robert? Jimmy, du pratade en del om matchen här efter Häcken upp 2-3, men alltså att ni är så ihåliga där på deras omställningar. Alltså det är så ihåliga brukar det inte vara när ni är lika många planer. Liksom. Vad gör du för analys kring hur ni liksom agerar där när ni gör sina två mål? Jag tror ibland får man också inse att det är fotboll och det kommer in känslor även hos väldigt skickliga spelare och som jag sa, vi har ju en bild, vi har ju känner att vi är väldigt bra i första, kommer ut i andra, Häcken gör några smarta drag där och får de här två målen. Då är den här fantastiska publiken som åker ner hit och vill visa dem någonting och så blir man också då öppnar upp sig att vi någonstans stressar och då som balansen är ju viktigt som vi är inne på precis när de spelar så skickligt på kontring och då tappar ju den balansen, de hittar ju sina fria spelare är ganska så enkelt, även om det är skickligt bakom, men vi är inte där, liksom, vi är väldigt utspridda i när vi trycker fram folk. Och det är inte så att vi har kanske alla framme, men vi är väldigt isärdragna i sidled, vilket gör att det finns ytor överallt. Det är sånt som vi i normala fall inte gör också, men det kan också bli det att man hamnar 3-1, då är man mer, och så blir det det mentala spelet som vi kommer lära oss jättemycket av från den här matchen, att det inte nu blir det som det blir den första 10 där och du sticker iväg 3-1 och någonstans, okej, det är långt kvar, jag försöker gå en 2-3 först och sen jobba därifrån och respektera också Häckens skicklighet, att de är otroligt skickliga på kontringen. Och det gör vi, men ibland blir det den här mentala stressen som kan bli då, va? Så att jag tror att både vi ledare och spelare kommer lära oss jättemycket från den här matchen och blicka framåt positivt nästa match. En fråga till dig också från mig, från Mattias. Lajoni där sätter upp som ensam anfallsspets i en central roll. Är det något du kan tänka dig att spela vidare med honom som?
på tisdag? Det är klart att i en del typer kamper så kan ju det vara aktuellt. Det han gjorde på topp där, det var ju inte bara att skåra mål, men han var väldigt, jag likte rörlighetsmönstret han hade. Och också att han var okej felvänt. Så god prestation av Lajoni. Viktigt för oss att han fortsätter att leverera. Och till spörsmålet ditt, ja, det kan vara ett alternativ till. Romeo och Amman, hur länge blir han borta? Alltså, disse gymskadorna är ju svår när de fäster sig. Och vi gör allt vi kan nu för att hitta den bästa lösningen på den ljumske skaden. Så det är svårt att se. Per idag så vet vi inte helt hur länge han blir borta, rätt och slett. Kan det krävas operation till och med? Det har inte varit något tema so far. Så det hoppas och tror att vi slipper. Ja. Till bytet av lag i Belgien mot Varela. Men det var lite inne på det, att det blev mycket emot den där och den snabbheten som var här har försöka matcha Leone där vi fan kom i loss där. Lagback är en fantastisk mittback, men då blev det så öppet som det blev där och då valde vi att matcha de två egenskaperna. Så det är inte konstigt än så egentligen som det blev den här matchen. Det kändes som att det var ganska långt mellan er backlinje och mittfält vid ett tag där i början. Ja, men det som jag sa, att det blev ju kanske som jag inte på för gången att stressat och man kände som lag och ledare och spelare att man vill ge publiken någonting. Sen är Häcken otroligt duktiga på den här fasen som blev nu i andra halvlek. Man får ligga på omställning och komma loss där och vi spelar kanske lite mer på strukturen. Balansen i laget blev helt enkelt fel och då var de sylvassa på utgivare. Så det är det vi måste lära oss från. Hur är det läget med André? Nej, det var nog bara en smäll, typ en kraftig, om det var vad, jag vet inte exakt, men det är sånt, en blödning helt enkelt, men ingen annan grej så. Har du sett situationen där Hovland går in ganska hårt mot Per Frick i första halvlek, vad tycker du om det? Nej, som vanligt så tycker jag att domarna gör fantastiskt bra matcher. Det var en bra intensitet i matchen hela vägen. Mattias, vad tycker du om utvisningen där på? Det ser jag inte gott nog och igen jag tänker det är som Jimmy, det är fyra domare ut på där och de är i stånd till att ta ett riktigt beslut utifrån det de ser och det må man respektera och samtidigt blev en het match och jag syns domaren hållt hodet kallt och drog det i land på en klok måte. Eller 6316 åskådare på Bravida Stinnbrakke nok en gang. Fantastisk fans vi har fått. De fyrer oss opp på en sånn her type matcher, så er det klart at det stødet der, det er outstanding. Og fyller vi opp igjen til onsdag mot Klaksvik. Men kulturen som er i ferd med å skapes rundt våre hemmeplan, det er veldig, veldig motiverende for oss alle. Jeg vet jo ikke hva som skjedde, men uansett så vet vi jo at vi skal aldri la oss provosere til å gjøre noe som helst. Det er en del av det å være Häckenspiller. Ja, en fråga till Jimmy här. Nu har ju Römer avtackat. Hur ser du på framtiden ut? Som alltid, vi tittar alltid framåt och försöker hitta nya lösningar. Men André som spelare och människa har varit fantastiskt viktig för oss. Allt han har bidragit med, både på och utanför planen. Så det är klart att det är alltid så när spelare lämnar oss att det blir många avslut som man är ledare i fotboll och folk går vidare. Men vi har haft en fantastisk tid ihop. Men sen måste vi titta på dem, vi är mitt inne i säsong och titta på dem möjligt att hitta lösningar internt nu. Förhoppningsvis kan vi fortsätta den fina trenden vi har haft när spelare har lämnat. Vi kan fortsätta bibehålla kvaliteten som lag. Vi har alltid lite nya egenskaper, men ändå att någonstans vi är robusta i det vi gör. Jag tänkte Jens Jakob, var han du nära i handen? Nej, vi var en U21-match nu på onsdag tror jag, mot ÖIS borta. Det var den första matchen vi spelade för att komma in i den här. Jag kom ifrån den förra säsong, så att vi vill inte heller att... Nu har vi haft André här och även andra mittfältare som varit i bättre form, om man säger så, rent fysiskt, mitt i säsongen.
när man kommer off-season så är det lätt att man stressar det, så blir det en massa småskador och skavanker och drar man bara ut på den tiden. Så vi vet, jag tycker han ser väldigt en snabb utveckling och piggare för varje vecka som går.